God morgon och välkommen till dagens vlogg. Jag vet inte varför jag bara säger god morgon, det bara blir så. Jag har jobbat färdigt så det är verkligen inte morgon. Nu ska vi upp till Rydberg tänkte jag. Och fixa ordning min släppkärra. Vi ska köra uppvisning på Tanum shoppingcenter i helgen och då behöver jag ha den. Så idag ska ni få hänga med när jag lastar ordning min kärra och sådär. Det är otroligt bra väder idag. Det är typ 25 grader eller någonting, det är helt otroligt. Så det tackar vi. Tackar vi staden för idag, ska se vad det är. Vad står det här? 27, någonting. 27,8. Helt okej faktiskt, för det var en torsdag i maj. AAA, credits are right. Hang up the phone and let your heart break on the inner lane. 24 twice, she's on the phone but she's staying on Wilshire Boulevard. Old dreams, dying heart, it wants you to return this love. Breathing in the dark, waiting. Ska bara det som ligger där. Det är den där. Så här ser det ut. Träningspass. Kör vi igång. But that ain't enough to turn a page. This kneeling wants to feel known. But he's not the one who pulls away. That ain't enough to turn a page. Så, lastad var det. Är det lite last här? Ska vi bara spänna fast någonting så? Så vi är fit for fight. Det är varmt trots att det blåser alltså. Det var ett gött pass. Det är några 100 kilo som ska läggas på. Hallå! Oh, gud! Sluta, gör så! Välkommen hem! Ja, tack. Vad trevligt. Ja. Herregud. Var inte svettig innan så är du nu. Semester till den här. Jag glömde att jag hade på mig den här för jag är van av glasögon nu. Ja. Mobilleverans. Lämnar du tvätt? Ja, vi får handdukar här ute för det blir för jävla tvätt. Ja, det är sant. Det var sjukt varmt här ute alltså. Ska vi hämta en fläkt? Nej, det gör vi inte. Det är hur gött som helst här. Hoppas Linda och vattna blommorna så lär ju den dö innan Emilia får den. Ja, det är sant. Jag gillar den här växten vi har här. Ja, den gör sig bra den. Vattnar den med jämna mellan? Ja, vi vattnar den. Det är ju en plast. Är det jag vattnade ju plastblommorna på jobbet förra sommaren när jag skulle hålla dem vid liv fick jag höra, men jag fattade inte att det var plast. Så det har flöt. Så, nu har vi fixat i ordning oss. Eller Sara håller på och flätar den flätas eller så. Nu ska vi till Emilias och deras gym. Tigranda Movement, det är ett personligt träninggym. De firar ett år då. Vi ska dit och köra lite pass och hänga lite med dem. Vi får hänga med, se hur det ser ut. Framme var vi. Helt eget personligt tränargym. De har blivit bortskämd. Jag tror vi ska vara här inne. Hej! Tror vi ska köra lite sån här 3D-träning idag. Det är lite special. Det är fruktansvärt jobbigt men det är otroligt bra. Ni som letar personlig tränare i Uddevalla. Tigranda Movement måste ni kolla in. För de är riktigt bra på det de gör. Både Malin och Emilia har full koll på det de gör. Söker ni någon, åk hit. Skaffa lite PT. Det är skitbra. Ja, jag har redan sett dem på den här så är det platt djur man har. Vad synd. Jag ville verkligen cykla in i mig. Det var det jobbigaste jag har gjort, Emilia. På länge. Har ni haft kul? Ja, det var jättebra. Det är det viktigaste. Det... Jösses. Det där var tufft. Mycket utfall. Och armhävningar och allt möjligt. Så det var varmo. Som tur var vi inne med AC:n. Vi slapp vara ute i 26 grader. Superbra, Emilia. Tack för att du passade den gången. Helt slut.
Inte de bara får träna, man måste städa efter det också. Vad är det för gym det här? Efter det här brutala träningspasset så ska vi nu åka till mamma och dem och ta lite jacuzzi. Jag är helt förstörd med benet, det går inte att böja sig ner. Ja, ont i benen. Nej, så nu drar vi oss till jacuzzin tror jag. Och med det sagt så avslutar vi vloggen här. Det är inte så mycket för er att se jacuzzin ändå. Så tack för att ni har kollat. Så ses vi en annan gång. Ha det, hej! AAA credits are right.